Det står i ordet att där Guds ande är, där är det frihet. Och det ber vi att det ska få vara här idag. Nu vill jag göra oss uppmärksamma på, vet du vad det är egentligen som utmärker en sant troende människa? Jag ska berätta om det. En sant troende människa som har tron i sitt hjärta är helt och hållet beroende av Jesus. Det finns en sång som heter Var stund jag dig behöver. Nu ska jag inte pressa dem att de ska sjunga den idag. Jag brukar komma med lite överraskningar. Men det är en gammal sång. Jag tror den var skriven 1872. Så det var precis på samma sätt då. Var stund jag dig behöver. Den texten är så sann. För vem är det vi behöver? Varje dag, varje timme, varje sekund gjorde Jesus. I den här världen vi lever i nu, och även då på 1800-talet, behövde man Jesus. Men mer än någonsin behöver vi Jesus. Så en sann troende har behovet av honom. Man behöver Jesus. Och den som förstår det, att jag kan inte klara mig utan Jesus, han har kommit till sant tro på Jesus. Har du någon gång upplevt det, att utan Jesus skulle det inte gå? Och där är vi nu. Vi behöver honom idag. Vi behöver honom imorgon. Vi är beroende av honom. Och vet du, han vill att vi ska ge honom allt. För det är då, när vi ger honom allt som inte vi själva står i vägen. Vi ställer oss själva i vägen för Jesus. Därför att vi är så duktiga. Och för att vi klarar oss så bra själva. Och för att vi litar så mycket på människor och ja, saker och ting i den här världen. Men var stund behöver vi honom. Så vi behöver ge honom allt. Nu ska jag läsa, innan vi fortsätter, psalm 24. Nej, psalm 20, ursäkta. Psalm 20, Saltaren, kapitel 20 i Bibeln. Egentligen är det en bön för Herrens smorde. Då står det så här, det är en psalm av David. Han visste vem han behövde. Herren må höra din bön och nödens dag. Visst hamnar vi i nöd ibland. Jakobs Guds namn må beskydda dig. Han ska sända dig hjälp. Från helgedomen där uppe. Från Sion ska han stödja dig. Han ska tänka på alla dina offer. Med välbehag ta emot dina brännoffer. Han ska ge dig vad ditt hjärta begär. Och fullborda alla dina planer. Alla dina planer. Då ska vi jubla över din frälsning och i vår Guds namn resa upp baneret. Herren må besvara alla dina böner. Nu vet jag att Herren frälsar sin smorde. Han svarar honom från sin heliga himmel. Genom väldiga gärningar ger hans högra hand frälsning. De andra förlitar sig på vagnar och hästar. Men vi berömmer oss av Herrens, vår Guds namn. Visst är det underbart? Man kan förlita sig på makter, makthavare och myndigheter och på världens elit. Men det står så här. Andra förlitar sig på vagnar och hästar. Men vi berömmer oss av Herrens, vår Guds namn. Det är det enda vi behöver. Vi behöver
Jesus först av allt. De sjunker ner och faller, står det, de andra. Men vi reser oss upp och ramlar igen. Nej. Vi reser oss upp och blir stående. Hör du det? Vi blir stående därför att vi förlitar oss på Gud. Amen. Herre, fräls oss. Konungen skall svara oss när vi ropar. Kan vi få ett halleluja på det? Visst är det väl underbart? Och David, han visste hur det var att vara i nöd. Men han lovade Herren och Herren lyfte honom. Halleluja. Amen. Tack och lov att vi har en mäktig Gud. Halleluja. Ja, ska vi få lite sång och musik? Som ni har bestämt, inte som jag har bestämt. Jag ska inte komma än så länge, vem vet. Men jag kommer inte med någon överraskning nu i alla fall. Och sen tror jag att jag låter Christer berätta lite sen om det du reser för nu och där du står i. För det gör inte jag. Allt det onda över vår mitt öde.
ber tillsammans igen, tillbe Herren. Vi ska ha lite fest idag. Vi har alltid fest när vi kommer in i Guds hus. Vi får se vad det blir alldeles strax där. Vi kan bara tillbe Jesus en gång till och tacka för Golgata kors. Det är så starkt de här orden tycker jag, men sången sjunger nu. Jesus, välkommen till oss idag Herren. Tack för fest i ditt hus Herren. Tack Jesus att du får vara i vår stor den här Herre och vara ära dig idag. Tack för familjen här Herren. Vi får höra tillsammans med dig och med varandra, Jesus. Välkommen, Herre. Vi står på hyllemark idag, Jesus. Vi är nära dig, Herre. Låt ditt ord ha framgång. Vi får höra er röst, Jesus. Tala till oss idag, Herre. Tack, Jesus. I Jesu namn. I Jesu namn. Ja, vi har ett födelsedagsbarn här som fyller imorgon. Och det är vår kära Gulli. Kom Gulli. Ja, hon är en herrens tjänarina här i Free Church. Och vi är så tacksamma för Gulli. Jag har ett kort där också som du ska få sen. Jag vill bara säga det. Hon är en ordets tjänare. Om det är någon som tillrättavisar oss och går till rätta med oss, så är det Gulli. Hon gör det utifrån Guds ord. Va? Hon har lite av en förmaningens tjänst. Men hon uppmuntrar oss också. Och hon lever i bönen och ordet kan man säga. Och det är vi så tacksamma för. Hon ansvarar också för vår bön här före mötena. Så att hon är lite blygsam utav sig. Men nu säger jag det i alla fall. Att vi uppskattar det jättemycket, Gulli. Så vi säger grattis till jubilaren. Mm. Och tack för alla varma ord. Nu ska vi sjunga för innan vi går vidare. Nu är det ju så att vi har ganska många födelsedagsbarn här som har fyllt i veckan och sådär tidigare. Men ni får väl vara med på den här hyllningen också då. Vi har flera stycken faktiskt i församlingen som har fyllt nyligen. Och som, ja. Eller ska vi sjunga en gång till då? Då må de leva. Jag har ju fått evigt liv på en sida. Så, ja. Men jag må ni leva allesammans idag. Så, ja. Tack för att ni får ta den här domen. Ja, just det. Så att vi tar den.
Säger hon, så hon tycker inte vis. Men du vet att lärkarna sin sång och korperna sin sång, sa han. Så är det. Ja, men då var det, det var fantastiskt att få vara här med tillbaks. Gamla brottsplatser, eller vad säger man? Det känns jätteroligt att få möta er. Vi minns er en del. En del är första gången vi ses kanske, men jättefint och jättetrevligt. Ja, men då var det check på den. Hon sa så här, vi kan sjunga den som vi var i Åtvidaberg på förmiddagen. Vi sjunger den första, den andra. Nej, men den tog ni precis innan nu, så att. Så nu är det klart. Så då var det klart. Jesus. Som doften efter ett regn. Originaltexten. Kan ni känna och gå ut en vårdag när det har regnat? Jesus, som doften efter ett regn. Vilken friskhet. Den här sången sjöng vi ganska regelbundet för 20 år sedan. 25. Vi får se. När vi plockade upp den här ur minnet på förmiddagen. Lite ska det gå bra. Bara i mitt liv, fast problem
ska aldrig finnas. Den ska aldrig slockna. Nej, den ska vara i ditt liv. Jesus vann en evig seger. Han är inte död, han lever. Jesu glädje, den tar aldrig slut. Men det är ungefär som härifrån till Umeå, lite drygt, så har vi ett nästan grannland som inte har det som vi har just nu. Ukraina, och vi känner till hela historien. Vi har levt med den, jag har levt med den i 2 års tid. Och det är fullständigt tagen av det som hände för snart 2 år sedan, 24 februari. Och sa till Gud, vad kan jag göra? Gode Gud, låt mig göra någonting. Och så småningom så öppnade det sig där jag helt enkelt slog en signal eller kontaktade den som är ansvarig för region Eurasien, Eurasia. Och Pingstmissionen sa, kan jag bara få åka runt, samla in pengar till Ukraina. Det går jättebra, så. Och sen satt han med i kontakt med en god vän faktiskt som är ansvarig för allt det här, som vi upptäckte att vi känner varandra mycket väl. Så sagt och gjort, vi satte igång. Det är ju så här att just nu befinner man sig upp i en otroligt svår situation. En krigsvinter ännu en gång. Människor lider, människor hungrar, människor fryser. Allt det som är så svårt att förstå. Det finns en möjlighet att komma ut. Ända ut till de här samhällena, byarna, städerna. Och det finns ett kontaktnät via den som är ansvarig, landsförsamling, nämligen Mullsköpings församling. De har ett upparbetat kontaktnät sedan 20 år. 2 bröder är det. En tror jag har ett åkeri i Polen, eller om det är Ukraina, men jag tror att det är Polen. Hans bror är pastor i Lviv. Medlen tas ner till Polen där det köps, allt verifieras, allt är liksom klara papper. Där det köps då mycket, mycket billigare mat, hygienartiklar, mediciner, allt som det som kan behövas. Så tas det via långtradare in i Ukraina. Där har församlingen i Lviv en lokal, så här. Man paketerar om till familjepaket. 7-8 kilo per familj. 120 svenska kronor per paket. Och så lastar man det i minibussar och så åker man ut, ända ut till fronten. Tyvärr så fick vi inte igång en liten film som jag hade med mig där. Vi ser hur långt du fick igång den. Nej, men datorn funkar ju i alla fall. Den är igång. Tack för det. Han skulle fixa min dator. Jag lovar honom med påse Ahlgrens bilar. Är det något som har det? Jag skulle kunna få efteråt. Om han fixar datorn. Den är igång. Ja. Men vågar vi? Ja, om du tror det. Alltså den ligger ju på själva datorn till den här filmen. Mm. Ska vi göra lite flott? Det är 4-5 minuter bara. Ja. Slipper jag stå här och ja, men tack. Det var ju fantastiskt. Det är alltså väldigt blått i Ukraina om ni inte visste. Ja, men tack. Då måste jag logga in och hålla. Ja, precis. Bra bit. Slipper du så gärna bild. Vi inte kan berätta en rolig historia så länge. Det kan vara den där, så får se om man har ljud då. Ja, men jag tror att det ska få. Ja, då stängt av ljudet. Där. Ja.
mannen i skägg och vitt hår, det är kontaktpersonen i Gullsjö. För 120 svenska kronor alltså, så går det som ett matpaket ut till en familj. Körs ut till församlingarna, det här är intressant. Församlingarna blir någon slags centrum i byarna, städerna. Och så får de i sin tur vara med och distribuera det här till människor i nöd. Vilket gör att församlingarna växer samtidigt som det här pågår. Därför att man får kontakt med människor som har behov. Hygienartiklar, mat, mediciner, kläder. El, ni vet, de bombar ut elnätet. Det finns grymma människor som bombar ut elnätet för att frysa ut människor. Det är ofattbart. Helt ofattbart. Jag vet inte, men jag är jättefrimodig här. Jag är väldigt blyg i mig själv, men frimodig i den här frågan. Ni löser det här på något vis. Jag kommer att ge bankirnummer till direkt i Mullsjö så det går rakt in. Kommer att rubriceras Ukraina i krig och så går det rakt ut till det här arbetet. Det känns fantastiskt att få vara en del av det här.
Nu ska vi läsa Bibeln och sådär. Det har vi redan gjort, men... Vi kommer att ta upp Jehova sen. Ja, det löser sig på... Han vet inte om han skulle skratta eller gråta. När han tittar upp. Och så ser han de andra sitta och ligga där längs borden, väggarna, och persiennerna är neddragna, dörrarna är igenbommade, rullgardiner förfällda. Där sitter de, Petrus och grabbarna, och han vet inte, ska jag skratta eller ska jag gråta? För samtidigt i hans öron så hör han hur Jesus säger, hur det ringer i öronen: ni ska vittna om mig till jordens yttersta gräns. Men tjena. Bakom låsta dörrar i rädsla för judarna, Johannes 20:19. Så vänder vi blad i Bibeln till Apostlagärningarna, det andra kapitlet. Och så ser vi någonting helt förunderligt. Vi ser hur samma man som satt där bakom de låsta igenbommade dörrarna och nedfällda rullgardinerna, samma man ser vi stå på stadens torg framför tusentals människor och slunga ut ett kristallklart och klangrent evangelium om honom som ni korsfäste. Vad i all sin dag har hänt? Om inte alltså vi ser på något vis definitionen av personlighetsklyvning, så måste någonting ha hänt. Eller hur? Vad har hänt? När pingstdagen kom så var de alla församlade. Och då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en storm som fyllde hela huset där de satt. Och de såg hur tungor som av eld fördela sig och stanna på var och en av dem. Och alla fylldes av den helige ande och började tala. Vad var skillnaden? Den helige ande. Skillnaden mellan vad då? Allting. Den helige ande är skillnaden. Den helige ande är skillnaden för oss idag. I ett västerländsk kristenhet som kippar efter andan för att överhuvudtaget överleva. Den helige ande. Det förvånar säkert en del om jag påstår en sån här sak. Det Jesus gjorde, gjorde han inte i kraft av att han var Guds son. Den meningen säger jag en gång till. Alltså vi tänker ju så här, ja vadå då? Han var ju Guds son. Det Jesus gjorde av övernaturlig art, gjorde han inte i kraft av att han var Guds son. Ska vi läsa Bibeln? För det låter som en vill och lära. Vad står, har han snappat upp nu de sista åren? Lukas, det tredje kapitlet. Den 21 versen. När nu allt folket döptes, blev även Jesus döpt. Och medan han bad öppnades himlen och den helige ande sänkte sig ner över honom i en duvas skepnad. Före det här ögonblicket kan du inte någonstans i Bibeln utläsa att Jesus gjorde någonting av övernaturlig art. Ingenstans. Läser du något sånt att han som 12-årigt som barn gjorde någonting, då är det inte från Bibeln. Det är andra källor du får härifrån. I Bibeln finns det inget exempel på att Jesus gjorde någonting av övernaturlig art före detta ögonblick. När den helige ande kom ner över honom. Och det här fallet är en duvas skepnad. Det är intressant. Vi ska inte fördjupa oss i det. Men har du tänkt på varför en duvas skepnad? Jag menar, nyss sa vi att den helige ande kom ner som eld över lärjungarna. Varför? Nu ska du höra. Lärjungarna, de levde under det vi brukar säga Jesu blod. Och vet du vad egentligen den helige ande var? En bekräftelse på Jesu offer. Den helige ande föll över lärjungarna därför att de levde under Jesu blod.
Så egentligen faller den helige ande på Jesu offer i ditt liv. När du lever under blodet så har du grunden för den helige ande i ditt liv. Nu var det ju så att Jesus, han var syndfri. Han behövde inget offer för sig. Nej. Hur gör vi nu då? Ja, den helige ande kan ju inte komma ner som eld, va? För det finns inget offer att bekräfta. Den helige ande kommer ner som en induvas skepnad. Som fridens och renhetens symbol. Läs om försoningen och hela det här förbundet i Bibeln. Det är otroligt intressant. Hur som helst. Nu kommer den helige ande ner över Jesus. Och det var då som det står i den 23 versen. Jesus var omkring 30 år när han började sin gärning. Det var där det började. Ja, och då står det i det fjärde kapitlet. Uppfylld av den helige ande återvände Jesus från Jordan och fördes av anden omkring i öknen. Och så vidare. Han går i duell med djävulen. Han vinner genom Guds ords svärd. Och så läser vi den 14 versen. I andens kraft vände Jesus tillbaka till Galileen. Och nu står han där. I Nasarets synagoga. Han har vuxit upp här. Han har sprungit in här som liten pojke. Varit med på tempelsöndagsskolan. Lördagsskolan. Ja. Nu står han där. Och så får han profetboken Jesaja i sina händer. Och så rullar han fram. Och så läser han dagens text. Som det kanske var eller vad det var. Och han läser. Herrens ande är över mig. Ty han har smort mig till att. Och så kommer hela uppräkningen av Jesu tjänst och gärning här på jorden. Den helige ande har smort mig till att göra det här. Och jag vill påstå att det Jesus gjorde här på jorden av övernaturlig art, det gjorde han i kraft av den helige ande. Var han Gud? Självklart. Men han gjorde någonting innan han lämnade himlarnas rike. Han avstod sin jämlikhet med Gud, står det. Alltså han bildligt talat tog av sig den himmelska kostymen. Hängde in den i den himmelska garderoben. Och lämnade där sin jämlikhet med Gud. Och så blev han en människa som du och jag står. Och så går han in under den här smörjelsen i sin tjänst. Det här är oerhört viktigt. Förresten, vi kan ta ett bibelställe av apostlärningarna. De första lärjungarna, de hade förstått det här. Så här predikar Petrus i apostlärningarna 10. Och så ska få nya glasögon. Vers 38. Apostlärningarna 10. Så säger Petrus om Jesus. Hur Gud smorde Jesus från Nasaret med den helige andes kraft. Han som gick omkring och gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld. Gud var med honom. Hur då? Genom den helige andes smörjelse. Så var Gud med Jesus. Naturligtvis, treenigheten, Fadern, Sonen, Anden är ett. För oss obegripligt, vi kommer aldrig att förstå det fullt ut. Naturligtvis. Men i den, vilken kraft var det Jesus verkade? I den helige ande. Och det här är faktiskt väldigt, väldigt viktigt. För nu ska du höra något jättespännande. Exakt samma ande som Jesus hade och som Jesus verkade i finns i dig. Exakt samma ande. Det går liksom inte att säga att en annan ande. Det går ju inte. Det går inte att säga att en mindre ande. Ja, men det är en person. Hur kan man? Det går liksom inte att dela upp det i en halvande, en kvartsande. Samma ande. Och lika mycket av den helige ande som Jesus hade i sin tjänst har du och jag i vår tjänst. Tillgång till. Det är det som är grejen. Tillgång till. Därför att det står Gud, han mäter inte när han ger anden. Och det här, det är kolossalt viktigt. För att om vi skulle ha fortsatt och läst i Johannes 20, där det berättas om lärjungarna, hur de satt bakom stängda dörrar. Så säger Jesus faktiskt ordagrant så här. Som Fadern har sänt mig, så sänder jag er.
Christer. Christer. Som Fadern har sänt mig, så sände jag dig i kraft av din gudomlighet. Ja, tjenare. Jag tror jag har sett det. För hos den som står här så finns ingenting av gudomlighet. Det är bara mänsklighet rakt igenom. Från översta hårstrået till nedersta linutåsnagen så är det mänsklighet. En människa tvättäkta rakt igenom i kraft av vår gudomlighet. Som Fadern har sänt mig, så sänder jag er. I kraft av den heliga ande. Exakt samma ande. Exakt samma kraft. Exakt samma möjligheter. Och det här är svindlande när vi tänker på det. En del tänker den heliga ande ungefär som att man går till bönemötet och så har man en hink med sig och så fyller man upp med den heliga ande, för man måste dit och fylla på. Och sen går man i veckan och så skvätter man ut lite heliga ande så här, där det kan behövas. Och det var ett ganska stort behov, så att få igen. Och sen så tar vi lite grann där. Ja, nu börjar det bli slut. Nu måste jag gå tillbaka och fylla på den heliga ande. Det är fel. Helt fel synsätt. I dig finns någonting som heter anden. Din ande. I din ande så finns någonting som heter Guds ande. Och Guds ande är som en kran. Som släpps på när behovet finns. Precis som jag skruvar på kranen hemma och får vatten. Jag går inte omkring med en hink med vatten och dricker lite då och då. Jag får vatten när jag skruvar på kranen, om det funkar. VVS eller vad det heter. Precis på samma sätt. Det finns tillgång till obegränsat. En kran. Och så flödar den heliga andes kraft. Det här är intressant. Ofta läser man faktiskt om lärjungarna när de var på väg till bönemötet. Då skedde det. Ja, vi skulle ha tänkt, jag kommer tillbaka, vänta en timme bara. Jag kan säga korta bönemöten. En timme, sen kommer jag tillbaka sen efteråt. Då är jag full av kraft på det. Nej, de var på väg till bönemötet. Ja. Och då skedde det. Den heliga ande har du i dig. Nu ska jag nämna tre saker som jag tänker på. När det gäller uppfyllelsen av den heliga ande. Eller flödet av den heliga ande. Eller vad du vill kalla det. Vi börjar med. Vi kan slå upp Efesebrevet. Efesebrevet. Har du klippt det? Brukar de säga. När man har klippt sig. Har du klippt det? Ja, säger man. Visst blir det, jag har inte klippt det. Ja, jag har klippt det en gång. Det var inte bra. Har du klippt det? Ja, det har jag. Och tänk, vad är om man säger så, har du klippt det? Då ljuger jag. Ja, förutom en gång jag klippte mig. Jag klippte mig en gång. Jag fick lova dyrt och heligt med familj. Att aldrig göra om det. Jag såg som dynamit här. Tänkte jag skulle spara pengar. Ja. Har du klippt dig? Nej, men jag ljuger varje gång. Jag har aldrig klippt mig förutom mig. Jag har aldrig klippt mig. Däremot har jag låtit mig bli klippt ett antal gånger. Men då är det någon annan som klipper och inte jag. Efesierbrevet 5 och 18. Låt er istället uppfyllas av anden. Låt. Hur gör man när man låter? Ja, det är en klurig sak faktiskt. Hur gör man när man låter sig uppfyllas av ande? Ja, när jag låter mig bli klippt, då gör jag ofta så här. Antingen ringer jag eller åker ner, eller så ringer min fru till någon av vår frisörska eller frisör eller någonting. Och sen säger jag, ja, nu är det dags igen. Ja, jag har en tid då och då. Och så får jag en tid och så åker jag dit, sätter mig i stolen och sen låter jag mig bli klippt. Hur ska vi ta det den här gången? Då säger jag, det vet du bäst. Du kan det här. Du har utbildningen, du har erfarenheten, du har förmågan. Du har gjort det så många gånger. Klipp mig! Och hon klipper mig. Och det blir så bra. Därför att hon kan det här. Hon har mandat att klippa. Låt dig uppfyllas av anden. Vem kan uppfylla av anden? Jesus. Vad måste du göra? Precis som jag måste göra när jag klipper mig. Jag måste vara där.
Annars är det svårt. Jag måste vara där. Jag måste vara nära. Jag måste låta denna någon. Jag måste ge mig i denna någons händer och säga, du gör det du behöver, det som du tycker är bra. Och låta mig klippas. Jag är inte där och peta på något vis. Någon annan gör det. Det är att låta sig. Du måste vara där, var nära Jesus. Nära Jesus, nära Jesus. Den helige ande trivs nära Jesus. Låt dig uppfyllas av ande. Det andra gillar jag vill säga, det är det som står i Johannes evangeliet, det 7:e kapitlet. Kommer du ihåg lövhyddohögtiden? Man firade lövhyddofesten. Man mindes att man hade fått det utlovade, förlovade landet. Och man firade det här i 8 dagar. Först en hel vecka. Och sen den främsta och förnämsta dagen. Under veckan så var det nämligen så här också att prästerna, de tog krukor på sina axlar. Och så gick man till något som heter Siloadammen. Där hämtade man upp vatten i de här krukorna. Och sen gick man i procession, prästerna, till templet. Där man gött ut det här vattnet vid altaret. Och så sjöng man, citerade psalmerna. Ni ska ösa vatten med fröjd ur frälsningens källor. Det här hände dag efter dag efter dag. Under lövhyddohögtiden. Under de 7 dagarna. Så kom det till den förnämsta dagen. Och det var då man liksom kom ihåg att man hade kommit in i landet. Tala om dramatiker. När det blir alldeles tyst. När prästerna slutar med sina muskler liksom få fram vattnet. Då när det blir tyst och lugnt. Då träder Jesus fram. Och så ropar han ut i tystnaden. Om någon är törstig, kom till mig och drick. Ni behöver inte bära vatten med era muskler. Ni behöver inte lita på andra som ska på något vis hjälpa er med vattnet. Nej, kom till mig och drick, säger han. Och detta sa han om anden. Som det som trodde på honom skulle få. Om det första lilla ordet är låt, så är det andra lilla ordet tro. Tro. Du kan aldrig köpa den helige ande. Du kan aldrig betala av på den helige ande. Du kan aldrig få den helige ande som en guldklocka efter lång och trogen tjänst. Du kan aldrig få den helige ande som en medalj när du spränger målsnöret. Den helige ande är en kraft som vi behöver för att överhuvudtaget lyckas komma upp ur startblocken i loppet. Den helige ande får du av nåd i tro. Det här är viktigt. Ja, men jag har inte läst Bibeln så jättemycket. Jag har inte hunnit läsa Bibeln. Kan verkligen den heliga ande? Ja, det kan den heliga ande. Men jag har inte gett så väldigt mycket i kollekten. Kan den heliga ande? Ja, det kan den heliga ande. Det är av nåd, genom tro. Inte genom laggärningar. Var det genom tron som ni fick den helige ande, skrev Paulus? Eller var det genom att uppfylla lagen? Är du frälst? Är du frälst, Bitte? Hur vet du det? Du tror. Hur vet du att du är frälst? Hur vet jag att jag är frälst? Jag tror det! Jag tror det! För genom tron blir ni frälsta, säger Bibeln. Hur vet du att den helige ande fyller dig? Jag tror det. Genom tron. Det här är intressant. Och det är tron när den är en övertygelse om ting som man inte ser. Det är den tron. Ja, men hur känns det, säger en del. Hur ska jag kunna veta hur känns det? Ingen aning, säger jag då. Hur ska jag kunna veta hur det känns? För ofta är vi väldigt snabba på att koppla den helige ande till känslan istället för till anden.
Och nu ska jag säga en hemlighet. Lyssna, den helige ande bor inte i din känsla utan i din ande. Någonstans i ditt väsen, var vet jag inte, men någonstans finns din ande. Det består av ande, själ och kropp. Och någonstans i din ande bor Guds ande. Och Paulus säger att Guds ande till och med i oss ber till Gud. Så i din ande pågår en ständig 24/7 bönetjänst. När anden i dig ber till Gud. Och de vet, kan varandra språk. Hur ofta ber du? Frank Mangs fick frågan. Ja, jag ber 16 timmar om dagen, sa han. Men så skrev han, sen kom jag på efter, det stämmer ju inte, jag ber 24 timmar om dagen. För att anden sover inte. Alltså i vår ande pågår en ständig bönetjänst. I din ande bor Guds ande. Genom tro och Guds ande där. Men hur känns det? Ja, det är väldigt olika. Det känns både si och så. Men nu ska jag röra känslan. Den är mycket mer, alltså hur jag känner i morgonbitti på morgonen när jag ska vakna upp. Det beror mer på hur mycket pizza jag kommer att äta ikväll. än hur det här mötet var. För magen och känslan hör mycket mer ihop än anden och känslan. Men så är det för oss människor. Vi gör misstag att koppla ihop anden med känslan. De är ganska långt ifrån varandra, kan jag säga. Paulus mådde inte alltid bra som människa. Han hade jättejobbigt många gånger. Han skakade av skräck när han såg och skulle tala. Han var livrädd. Men den heliga ande flödade. Så gör inte misstaget att koppla ihop Guds ande med din känsla. Det är berg- och dalbana beroende på olika saker. Men Guds ande är konstant. En konstant i dig. En konstant. Där du behöver det och när du behöver det. En tredje liten tanke runt det här med den heliga ande i och genom oss. Johannes 3. Så har Jesus ett samtal med Nikodemus. Där på nattkröken sitter de och pratar tillsammans. Och då säger Jesus så här. Nikodemus, vinden den blåser vart den vill. Och du hör dess sus. Men du ser inte varifrån den kommer. Eller vart den far. Så är det med var och en som är född av anden. Om vi nu för över det här till hela vandringen i anden. Det tredje handlar om att anden leder oss. Vi leder inte anden. Den dag vi försöker leda anden, då backar anden lite förstyrt åt sidan. Och så får vi gå själva och försöka. Men när anden får leda oss, då backar han upp oss. Då finns anden där i hela processen. I vår tjänst. Det blåste väldigt mycket här. Det var inte så länge sedan hemma hos oss. Jag vet inte om ni hade de rejäla stormbyarna som for förbi. Annars brukar det komma under våren också. Jag ska ge ett tips. Någon vår då här när det kommer att blåsa riktigt starka vårvindar. Gör så här då. Ta en låda eller någonting som du har. Och så går du ut. Och så tar du den här lådan. Och så fångar du lite vind. Och så stänger du till om den här lådan. Därför att den här sommaren kommer att bli varm. Det skillnad mot förra sommaren. Oj, oj, oj. Och när den här sommaren kommer som är så varm, då är det väldigt bra om du har lite vind på vinden. Eller någonstans. För när de kommer, de här stekheta svenska sommardagarna, då går du upp på vinden och så tar du en låda. Jag har ju vind, vad skönt. Och så tar du fram den och så öppnar du locket och utströmmar den mest fantastiska vind ur din låda. Som du har vind i. Har aldrig fungerat så. Kommer aldrig fungera så. Det finns ett sätt vi kan skapa luftrörelse. Vi kan sätta i en kontakt som leder till en fläkt. Och så trycker vi på knappen. Och då har vi en mekanism som driver runt. Och så viftar det runt lite grann. Och så
rör sig luften, och så stänger vi av och då slutar det vifta. Och så slutar luften att röra sig. Det är mekaniskt. Den vinden är mekanisk. Men den äkta vinden, ser du, den vet vi inte varifrån den kommer. Och den vet vi inte vart den far. Och så är det med den som är ledd och smord och förd av anden. Vad kan vi göra? Jo, när det blåser, då kan vi hissa våra segel. Och vi kan låta oss drivas fram av anden dit anden vill. Och när anden vill. Och på det sätt som anden vill. Och det är då det fungerar. För det är då anden bekräftar och bekänner sig till sitt verk. Till Guds verk. Vi kan aldrig sätta koppel på anden. Men vi kan låta oss ledas av anden. Vi kan aldrig styra anden. Vi kan aldrig liksom formulera det i en lära i 28 band som vi ställer i bokhyllan och säga det här, äntligen har jag kommit fram till. Det här är anden. Det funkar inte så. Men vi låter oss i tro uppfyllas av den heliga ande. Och när vi känner och förnimmer, och nu snackar vi inte om känslor på det viset. Vi förnimmer en andens viskning. Du ska lyfta luren och slå det där telefonsamtalet. Du ska gå ut till den där adressen. Du ska göra det här. Du ska göra det här. Då går vi dit. Och då är den heliga ande där med sin kraft. Och då händer det förunderliga att allt bara multipliceras. Guds kraft gör det vi inte kan i det här läget. Guds kraft skjuter till. Petrus och Johannes var på väg till Sköna porten. Hette den porten. Till bönemötet. Och så möter de en man som sitter där. Som tittar spänt och får någonting. Och då säger Petrus, silver och guld, det har jag inte. Men vi har bönemöte nu, jag ska gå in där strax. Så ska jag kontakta någon som har en möjlighet där. Som ska, jag ska se till att du får lite pengar så du kan. Nej, vad säger Petrus? Silver och guld, det har jag inte. Men vad jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn, stå upp och gå. Och han sträcker fram sin hand. Och när han sträcker fram sin hand så öppnar han den heliga andes kran i sitt innersta. Och det strömmar kraft in i mannen. Från Petrus? Nej, från den heliga ande, men genom Petrus. Och det här är nyckeln till tjänst. Där jag går fram, där du går fram, så möter vi ett behov. Och så tänker vi inte som vi ofta tänker. Nej, jag kan inte. Nej, jag har inte. Nej, jag förmår inte. Utan vi tänker, vad jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn. Och sen sträcker vi ut en hand till det behov som finns. Och Gud är där. Hur vet vi det? Vi tror det. Vi tror det. Där verkar tron. Vad sa vi? Tron är din seger. Vad sa vi? Tron är vår seger. Vi måste tro, agera. Och i det läget verkar den helige ande. Himmelske far, jag ber att du ska ta ditt eget ord och låta det bli till en ögonöppnare för mig, Herre, där jag vandrar fram i vardagen. Så jag ser, så jag hör, smörj mina ögon, smörj mina öron, smörj mina händer, smörj mina fötter, Herre. Så jag kan gå, så jag kan handla, så jag kan se, så jag kan höra och vara ett redskap för dig. På samma sätt som du kom till jorden och gav ditt liv som ett offer. Herre, så ber jag att jag ska få nåd att ge mitt liv som ett offer i din hand. Herre, vi ber för vårt land. Herre, vi ber för alla troende som kippar efter andan. Herre, kom med gudomligt andligt syre. Och fyll vår kristenhets lungor, Herre Jesus, med ditt friska syre. Herre, med en trosvisshet. Herre, med visioner, med längtan. Med en hunger efter din ande, din kraft, ditt ord. Herre, jag ber att vi ska få se ett folk resa sig på fötterna. Gå, Herre, med din andes vind i ryggen, Herre. Att gå dit du bjuder, dit du befaller, dit du leder i din andes kraft. Om det ber jag i Jesu namn, i Jesu namn.
förnimmer att Herren talar till dig som känner dig på något vis helt offside. Andra kan, jag kan inte. Andra har, jag har inte. Andra förmår, jag förmår inte. Då ska du höra ett ord direkt. Och det är från ordet och ifrån Herren. Det som ingenting var, just det utvalde Gud. Har du förutsättningar för att vara tjänst för Herren? Ja. För att det som ingenting var, just det utvalde Gud. Och den skatten får du ha i lerkärl. Och du känner det bräcklig många gånger. Du känner nästan hur skärvor går sönder av dig. Det är just genom de sprickorna. Det är just där som ljuset inifrån bryter ut mot människor som behöver det. Och när det går upp för dig så ser du vilken möjlighet du har att vara använd av Gud. Just igenom det som du tycker upplever är sprickor i ditt liv. Det som kanske du tycker bara är skärvor kvar av saker och ting. Där kommer Gud att manifestera sig. Där kommer Gud att visa sin kraft. Många tjänare som Gud har använt har varit fysiskt sjuka. Har kämpat med svaga kroppar. Har kämpat med psykologiska demoner, kämpat en svår kamp. Men Gud har använt dessa människor därför att de ändå vill ha stått till förfogande. Och du kommer att få se när du vandrar fram att det kommer att blomstra i dina spår. Det är att den helige ande kommer att använda. Du kommer att få se människor komma till tro. Och under det här året kommer du att få se människor bli helade. Inte för att du skriver i annonser och pålyser saker och ting. Därför att du sträcker ut en hand. Du sträcker ut en hand och säger: ursäkta, men jag vill så gärna nå fram till dig i en bön. För jag har någonting till dig. När du sträcker ut din hand så är Guds ande där. Helande under, befrielse under, frälsnings under, som följer i spåren av andefyllda människor som drar fram genom den här staden, genom andra samhällen. En Jesusrörelse som kommer att blåsa fram och blåsa syre i våra församlingar, samhällen, städer. Att du och jag som ingenting är ställer oss till förfogande för Herren. Jesus. Vi ska vara kvar i bön. Jag ska sjunga en väldigt stillsam sång som jag blev påminn om här före, precis före mötet. Skriven av en man som just var en sån människa som många andra såg ner på. Åge Samuelsson. Han kämpade med sina demoner. Han hade sin kamp. Men som ett bräckligt instrument fick han ändå vara till mycket välsignelse. Jesus, du
som fyller allt i alla, som rik på trofasthet och kärlek är. Ja, som Maria till din fot vill falla, ty ingen viloplats är skön som Frälsare, ditt dyra namn jag nämner, ifrån mitt hjärtas djup, jag lovar dig. Då alla tvivlens mörka skyar rämnar, din nådes sol då genomstrålar mig. Mitt liv är dolt i dina märkta händer. Ditt ord har blivit lyktan för min fot. När du mig in i provets lågor sänder, din egen ande ger mig kraft och mod. O Jesus, du är allt, ja, du är livet. Halleluja, du all min lovsång är. Du har ju himlens härlighet mig givit. I evighet skall jag. Jag ingen högre önskan har på färden än att få tjäna dig i trohet här. Så hjälp mig att vara ljus och salt i världen och tända hoppets sol där sorgen tär. Låt elden alltid i mitt hjärta brinna. O Herre, tänd mig med din kärleks glöd. Jag kan själar för ditt rike vinna, orka dem ur syndens sorg och nöd.
för budskapet, det starka budskapet, Kriste. Vi behöver höra den här undervisningen. Det är så mycket i oss själva. Det är så mycket prestation. Men det är Guds ande. Det är den underbaraste gåvan vi har fått ifrån himmelen. Det är till hjälp här och till livet här på jorden. Och att vinna själar för Guds rike. Så tacksamma än en gång.